Vilket jävla race! Fy fan! Alltså det var så sjukt härligt! Oh, vilken stämning! Vi är i mål! Sista avsnittet av Sverige springer sänder vi från New York. Emil och Anna har klarat sin utmaning. Maran är genomförd. De klarar det med bravur. En pers är över, för det var nervöst inför. Ja, men det är klart man är lite nervös också för imorgon. Det är inte bara ta dem en klackspark och det ska gå bra. Ja, jag tränar hela livet hur långt som helst. Jag har respekt för det här. Det är långt. Det är otroligt långt. Perfekt. Tack så mycket. Tack, tack. Alltså hela den här grejen att resa hit till New York med springtime. Det är otroligt mycket input från alla olika håll. Och det svåraste har varit att inte få för mycket steg. Och sparat löpningarna till morgonjoggen tillsammans med de andra som är här och är spända av förväntan inför maran. Men vi ska köra en morgonjogg. Det är härligt att säga. Pigga och krya. Yes. Är man väl nu när man kommer från Sverige, eller hur? Ja. Morgonjoggens syfte dagen innan loppet är ju dels att jogga ur resan. Dels aktivera muskulärt, aktivera kroppen, få lite syresättning. Och sen är det en mental aspekt. Vi joggar ju den morgonjoggen så att man får se gången, får se delar av banan. Man får känna lite stämning bland alla andra löpare som är ute. Det är så inspirerande att springa runt där så att det bara... Det är så häftigt. Det är så häftigt bara. Fantastisk stämning när man svänger in här. Så att njut av den. Jag blir så här. Den är riktigt häftig. Jag gillar morgonjogg. Men just känslan att ha gjort en morgonjogg och sen gå och sätta sig och äta frukost. Emil, du måste in. Det är nog bland det bästa jag vet faktiskt. God morgon. God morgon. Äntligen! Bara bli dags. Jag vaknade med så himla bra känsla i morse. Bara ingen nervositet, ingen prestationsångest. Bara en ren och skär glädje och förväntan över att idag är dagen vi ska få springa. 5 gick vi upp och gick mot bussen. Redan då känner man, jag har ingen kontroll på det här. När vi hoppar på bussen och vi rullar genom Manhattan och alla Times Square med alla skyltarna. Vi sitter längst fram i bussen och bara, jag bara, men... Shit, vad häftigt att vi får uppleva det här. Yes, då var vi framme. Bihunder finner sig i den therapy dog zone. Då behöver vi kaffe för att komma igång när man ska springa i morgon. Man kickar igång systemet. Det har jag hört. Det var 3-4 timmar vi satt där. Jag tyckte tiden ändå gick fort där. Det var en härlig stämning och är som en förväntan i luften. Och sen de ropar upp att go to start. Då blir det häftigt. Jag tycker det är så mäktigt att man kör nationalsången innan såna här event. Det gör det väldigt mäktigt. Nu är det start. Nu är det start. Där! Nu är vi igång. Alltså nu börjar det. Det här har jag längtat efter. Så det är så häftigt. Det är liksom bubblande känslor nu. Att det är skräck och... Nu ska vi tävla! Sinatra, New York, New York liksom. Det är klart de flesta löpare springer för fort i början. Man fattar det, för att det liksom blir sån liksom. Du kan liksom ta på känslan, stämningen. Det är liksom här bara woo! Vi visste om Sackes ord, ta det lugnt i början, för det går upp i början. Man springer upp på en bro, det är väldigt lång den här bron. Så vi ändå tog det relativt lugnt ändå, men vi hade ändå pigga kroppar. Det var ändå en skön känsla, så vi kom upp och kom in i ett bra tempo tidigt och rullar vidare. Välkomna tillbaka till Sverige springer och till New York Marathon. Nu är löparna över på Manhattan-sidan. Det är ungefär 3 mil sprungna. En dryg mil återstår. Det är nu maran börjar, brukar de ju säga. Men för Emil och Anna så verkar det inte så. De såg väldigt fräscha ut vid den här punkten. Det går bra. Det börjar kännas i benen såklart. Man har lite ovan att springa så länge. Det har varit ganska bra. Vi plockar folk hela tiden. Positiv trend.
men jag skulle hoppa upp på en trottoar här borta nu, så då kittlar det till bak i låren. Så att jag tror inte man ska överdriva spurterna nu. Men mina lår börjar kännas rätt bra. Men det är så jävla kul. Jag kände vid 26 kilometer att mina ben började göra lite ont av betongen. Så då liksom sa jag till Emil, ta lite lugnt ut för det här nu Emil, så inte dina ben gör ont. Men egentligen sa jag typ till mig själv. Men rent liksom så här, bara vi kom ner för backarna så var det ju inga problem att springa på platten. Det var ju bara utför som det, liksom, det kändes lite i benen. Men det var ju, det var så himla härligt bara. Vi håller ju coolt, lugnt, bra tempo. Vi sprang ett tag med dem som skulle hålla 3:10 i mål. Men vi sprang ifrån dem nyss. Så att det här rullar på. Och det här är fett sjukt. Alltså att springa New York Marathon, det kan vara bland det häftigaste jag har upplevt i idrottssammanhang. Alltså det är en folkfest utan dess like. Och att få vara en del av det, det var så sjukt mäktigt. Sista 700 meterna, då bara drar ihop sig baksida lår och riktig kramp. Så jag får stanna sista kilometern på New York Marathon och stretcha. Så pinsamt. Det här kommer vi klara. Det här kommer vi klara. Och den känslan är ju helt magisk när man viker upp upploppet där. Nu var det stapplande ben, för mina ben ville inte vara med på slutet. Men liksom. Oj, oj, oj. Ah, fy fan. Det är en lycka som jag inte upplevt i idrottslivet tidigare. För då har man haft krav och prestationer på något vis. Alltså, det var så sjukt härligt. Man är hög på endorfiner, kan jag säga. Utmaningen är avklarad. Emil och Anna har klarat sin första maraton, gjort det med bravur. Och nu undrar man ju hur man summerar intryck efter den första maran, Anna. Alltså det... Jag tänkte att det skulle bli häftigt, men så häftigt som det har varit, det är ju liksom, det är obeskrivligt. Nej, men det är så, alltså det är ju, det var nästan lite för bra för att vara sant. Alltså just vädret, folket, allt det, det var liksom, jag fattar varför folk springer i maraton. Säg coach Anders då. Ja, jag är grymt imponerad av både Emil och Anna, att de fixade så här bra med den korta förberedelsetiden, plus att de har varit iväg på många events under träningsdelen som har gjort att de inte kunnat träna riktigt, och så springer de så här snabbt samtidigt som de njuter av loppet. Det är grymt bra jobbat. Och du har vänt trenden, 2:46. Ja, jag vände trenden, men det viktiga var egentligen alltså, Emil och Anna idag. Det var grymt starka.